Jag satt den! Jag är en rabona. Vad är en rabona för att? Snyggt! Ja, det var nära. Nej, det var inte nära. Hejsan, mitt namn är Simon Lucetti. Svenska Spel frågade mig vem jag tror skulle vinna i en fotbollskamp mellan mig, en 30-åring och en 13-åring. Och jag tänkte, hur svårt kan det vara? Så de sa, okej, upp till bevis. Vilken grej, vi kommer med skitkul ju. Ja, vi ska absolut ha skitkul. Jag ska göra allt jag kan för att inte utklassa dig totalt. Nej. Jag lovar. Men Svenska Spel sa att vi skulle prata någonting om gräsroten. Har du koll på det? Men det är ju Svenska Spels satsning på ungdomsidrott. Det är ju när 8500 föreningar runt om i landet så flera ungdomar kan idrotta. Men du och jag ska spela ett fotboll idag. Ja, absolut. Men vi behöver en expert när du är här. Sist att han är en liten gubbe. Nej! Anna. Hej. Hanna, Lomma IP är vi på nu. Det är som din egen trädgård, eller? Många fina minnen härifrån. Är det så? Ja. Hur många gånger har du suttit på de här liksom avbytarbänkarna? Nej, men hur många gånger som helst och speciellt varit på plan och spelat väldigt mycket. Så att, sen snackar vi liksom, hur många timmar tror du har stött på den här gräsplätten som vi står på nu? Ja, det är nog över 10 000. Det är 10 000 timmar? Ja, jag tror det. Okej, men vi ska ju köra lite fotbollsutmaningar här idag. Vi ska se vem som är bäst mellan mig och Ida på fotboll. Jag tror att det är jag, men... Vi får väl säga, vad blir vår första utmaning? Okej, så vi ska köra en lek som heter boll i ryggsäck. Och så här gör man. Ska jag göra det? Ska jag göra det med fötterna också? För det, jag vet inte om jag kan... Ja, men det klarar du. Det tror jag klarar dig. Ja, men det absolut. Kommer bli bra. Okej, Hanna, har du några tips? Ja, men försök bara ta det lite lugnt och hitta kontrollen och sen bara lägga över den. Okej, då ska vi säga. Det räknas inte. Nej. Får jag släppa den så och skjuta upp den? Gör det bra. Det kommer att underlätta lite. Snälla någon, jag behöver all hjälp jag kan få här. Oj, det var inte så. Du är så nära. Är jag nära på riktigt? Ja. Jag är dig? Ja. Vad är den? Den är i! Ja! Gud. Usch, jag får lite ont i magen. Du måste ge mig ett litet försprång. Oh shit. Nej! Jag satt den! På andra försöket. 4 poäng! Nej! Jag tänker att vi går vidare direkt till nästa utmaning så att jag får en chans att liksom komma ikapp här lite. Jättegärna någonting med lite mindre boll, om det går. Ja, men nästa utmaning är faktiskt en målvaktsutmaning. Är det så? Mm. Okej, ja men då, nu händer det. Vi får väl se. Okej, men Hanna, du kommer från en liten förening från början. Och sen så har du liksom klättrat hela vägen upp till proffsnivå nu. Hur tänker du liksom med så här, nu med tanke på gräsroten och så? Men liksom... små föreningar. Vad har en liten förening betytt för dig och vad betyder det liksom för Sverige i stort? Det är här allting börjar och ja. Jag tror det betyder mycket för alla andra som också börjar spela fotboll. Ja. Så att det är såklart jätteviktigt för svensk idrott och svensk fotboll. Vill du veta mer om gräsroten? Klicka då här uppe. All right, så utmaning 2 nu då. Jag tänker så här. Vi sitter här på avbytarbänken. Ja. Målvakten. Puff, skadad. Fått ett boll i ansiktet. Det var saker händer. Vi måste hoppa in så snabbt som möjligt. Då måste vi då såklart få av oss de här träningsoverallarna så snabbt vi kan. Knyta våra skor upp, ställa oss på linjen. Och allt detta med målvaktshandskar på. Okej, är ni redo? 3, 2, 1, kör! Åh nej, åh gud. Det var jättesvårt. Jag ser redan att vi har olika tekniker kan jag säga. Nej. Oj. Jag tar ut för att bara bara, nej. För mig. Nej! Ja! Nej! Ja, det där gick ju bra ju. Jättebra. Sista utmaningen, vi har en utmaning till ändå. Och där går du hämta mycket poäng kan jag med dig där. Ja, så du ser ju hur det har gått i de tidigare. Vi får väl se. Okej, sista utmaningen nu då. Ja. Vi ska skjuta straffar, såklart. Varje straff ger 1 poäng som vi sätter. Men vi kan inte ha det så lätt att vi bara liksom skjuter straff som vanligt. Därför har vi den här. Det är då en liten burk med lappar i. Då ser jag, skjut med fel fot. Ja. Då ska jag skjuta med fel fot. Ja. Du ska också vara med och skjuta straffar.
Du kommer inte sno någon poäng. Du får inga poäng faktiskt. Nej. Men det är ju bra att ha liksom som ett måttstock på vad som är bra och vad som är dåligt här. Ska jag börja? Ja, det går jättebra. Åh, gud, okej. Och på lappen så står det rullande skott. Jag kan knappt skjuta när den liksom ligger still, men det är lugnt. Åh, det var nära. Bra. Nej, det var inte nära. Jo, var inte det nära. Var ju typ. Okej, ta en lapp. Vad står det på lappen? På volley. Skjut på volley. Oj, nu, ja. Hanna, kan du skicka upp en volley? Ja, jag kan kasta. Åh! Oh! Snyggt! Ja, yes. Ah, fast jättedåligt. Nu fick du en poäng till. Det är inte alls bra för mig. Men okej, okay. Jag hoppas att vi har svårare. Vi gör en rabona. Vad är en rabona för något? En sån här. Oj, oh, shit. Jag är glad att jag inte fick den. Awesome okay. Alltså, det här är ganska svårt. Kom igen. Bra! Ja, åh, oh, snyggt! Okej. Okay. Ta av dig skorna. Nej! Åh! Oh, ja, viktig! Overhead. Overhead. Oh. Nej! Ja! Yeah! Ja! Yeah! Snurra 10 varv. Oj då. Räknar ni? Ja, ja, ja. Jag räknar. Okej, jag kör. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Det här känns redan jobbigt. Alltså. Kom igen! 9. 10. Nej! Kom igen! Du var ju ändå bra! Mår du annat nu? Nej! Vad har vi gjort? Jag saboterar för landslaget. Hockeystraff. Kör vi, Simon. Nej! Nej! Du var... Nej! Poäng! Skjut blindfolded. Oh shit! Oj! Oj, snyggt! Oj, vad bra är det då! Trickshot! Vad gjorde du för någonting? Jag hängde inte med på vad som hände här nu. Nej, men jag sköt i steget så att när jag skulle sätta ner foten så sköt jag med den istället för den och så missade. Oj! Så det blev liksom... Vad tog advance för mig att jag hängde med på. Okej, hörni. Bra jobbat. Och vi har en vinnare och det är Ida. Grattis! Ja. Tack så mycket! Jag var ju uppenbarligen inte... jättebra på just detta kanske. Jag var ganska dålig på det. Har du några tips på hur man får liksom barn och ungdomar att liksom börja spela och fortsätta? Ja, men framförallt tycker jag det är roligt. Det skulle jag säga är det viktigaste. Så kör mycket tävling och mycket lekar för att få barn att tycka det är kul. Och sen uppmuntra såklart. Ja. Nice. Det hade jag behövt. Gräsrutan handlar om att stötta föreningar runt om i landet som har råd att ha en schysst ungdomsverksamhet. Så att människor som Ida här kan träna och bli bättre. Nu behöver inte du dig Ida specifikt. Men tack så mycket för att du tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Då testar vi en ny sport. Hej! Hej! Jag ska spela och fråga mig vem jag tror skulle vinna i en fotbollskamp mellan mig, en 13-åring. Nu var det jag som var 13-åring.